uppgiften är lite över kurs, men början på den är väldigt bra och även fortsättningen är väldigt bra. Så ni bör kunna titta igenom den. Det är ganska lätt från början medan uppgift C är ganska svår. I A-uppgiften går det ut att räkna ut hur mycket ljus med våglängden 500 nanometer reflekteras från en yta som har brytningsindex 1,4. Som vanligt rita. Jag har ljus som kommer in och reflekteras. Stor del transmitteras. Vi har brytningsindexen luft. Vi har brytningsindex i ytan 1,4. Hur mycket av intensiteten som reflekteras i det lilla är i kvadrat. Skillnaden i brytningsindex dividerat med summan av brytningsindex i kvadrat. Och med de här siffrorna insatta så blir det här nästan 3%. Så mycket reflekterar som vi bara har en yta. I B-uppgiften ska vi belägga den här ytan med ett material som har brytningsindex 1,6. Hur tjockt ska det här materialet vara för att reducera energin via destruktiv interferens? Då ritar vi en. Jag har normalt infall, men vi ritar med en vinkel. Vi har vår luft. Vi har vårt första material som har ett brytningsindex på 1,4. Och det här ligger på en yta som har brytningsindex 1,6. Vi går hela tiden mot högre tätare material, högre brytningsindex. I första ytan får vi ett fasskift på pi. I andra ytan får vi ett fasskift på pi. Så hur tjock ska den här vara? Tjockleken D. För att vi ska få destruktiv interferens. Den extra sträckan ljuset går är ju 2N1 ska jag säga. Tjockleken. För att få destruktiv interferens hade vi haft noll tjocklek, hade vi haft konstruktiv interferens eftersom vi har pi-skift i varje. Så vi behöver totalt en halv våglängd extra. Och vi vet att lambda i uppgiften ska vara 500 nanometer. Och det ger oss då en tjocklek D som är lika med 49,3. Så långt inga större problem. Nu har vi beräknat vilken är den tjockleken vi behöver för destruktiv interferens. C-uppgiften blir lite svårare. Vi har sagt att vi har destruktiv interferens, men hur mycket kommer det verkligen att reflekteras för att vi ska få total utsläckning, så måste de här två strålarna vara exakt lika starka. Då först släcker vi ut allt. Men eftersom en del av ljuset reflekteras bort och reflekteras i en annan yta, så kan det mycket väl vara att de skiljer sig. Då måste vi räkna ut hur mycket ljus finns i varje stråle för att beräkna vad blir till slut den reflektionen som kommer ut. Så då får vi rita en noggrannare bild. Titta på. Titta på våra två ytor. Jag har ljus som infaller med någon amplitud. A0. I första ytan reflekterar sig ljuset A1. Det vill säga den här betyder lika med R1 och A0. Så mycket reflekteras i första ytan. Resten transmitteras. Så vi har ljuset som fortsätter igenom med T1. A0. Det reflekteras i den här ytan. I den här amplituden som kommer in, den reflekteras vi har R2. Multiplicerat med det här T1 A0 och du fortsätter ut och vi får den transmitterad igen genom första ytan, det vill säga T1 R2 T1 A0. Och för att förenkla det lite grann när vi skriver så vet vi att T1 är lika med 1 minus R1. Vi har ingen absorption i ytan. Så då får vi då räkna ut de här två amplituderna och sen omvandla det till intensiteter. Vi har att A2 är lika med R2
måste räkna ut de här R2 och R1. Gör vi med förhållandet i brytningsindex. R2 är lika med 1,6 minus 1,4 delat med 1,6 plus 1,4. 0,067. R1 beräknas på liknande sätt. Då har vi sedan tidigare 0,1667. Och nu vill vi ha totalintensiteten. De här två strålarna släcker ut varandra. Men inte helt. Hur skillnaden i amplitud i kvadrat kommer att styra hur mycket intensiteten blir. Så vi har skillnaden i amplituderna. Hade de varit lika stora hade det här blivit noll och vi hade fått total destruktiv interferens. Nu är de lite olika. Det ska kvadreras också eftersom det är intensiteten nu. Vi vill se att de intensiteten kommer in. Sätter vi in siffror här så får vi till slut att intensiteten är lika med R1 minus R2. Multiplicerat med 1 minus R1 i kvadrat i 0. Det blir lika med 0,01 i 0. Vi har minskat reflektionen från 3% till ungefär 1%.